säkert turist, någon sjuk sadist, eller någon jävel som vill sno din bil. En ny nazist, muslims terrorist, en ungdomsligist med kniv. Och har man otur, blir man biten av någon knarkare med hyn. Så lås in dina ungar och larma din fru. Köp vakthund och ett juvel. Det ska vara som förr, skaffa säkerhetsdörr mot världen utanför. Utanför.